Hur ser planen ut för kvällen då? Det skulle vara kul om vi bara går såhär flätat. Ja? Det är citybomba liksom. City. Och så bara är det schyssta spots, tycker jag. Jag tycker schyssta spots är viktigare. Det är onödigt att ha några risker också. Man behöver gå upp till grannolycka bara för att det är mycket folk rör sig där. Vi har 40 burkar bort. 40 burkar ska vi. Man tar en burk på ett kvarter. Så då vi kan ta... Vi börjar med en kväll i taget, det kommer att gå roligt hemma. När man kommer igång så går det. Vad gör du?
kommer någon. Och åt andra hållet. Thank you.